Varmt välkomna tillbaka och varmt välkomna till SNS, ni som har anslutit efter lunchen. Ni har alltså hamnat på SNS-konferens som är på temat framtidens äldreomsorg. Och jag hoppas ni fick tillfälle att prata och nätverka med varandra under lunchen. Nu under eftermiddagen så kommer vi att ha två stycken panelsamtal. Det första kommer att fokusera på frågan om vilka behov framtidens äldreomsorg behöver möta. Och det sista och avslutande samtalet kommer att diskutera hur äldreomsorgen kan komma framåt, det vill säga vad som behöver hända för att klara av och möta de här behoven. Och jag som kommer leda samtalet heter fortfarande Gabriella Kirikovilstedt och är forskningsledare här på SNS. Och jag leder SNS treåriga forskningsprogram, vårdens och äldreomsorgens organisering och finansiering, där dagens konferens ingår och det återstår flera spännande rapporter i projektet, så gå gärna in på vår hemsida sns.se och läs om dem. Ni får även nu jättegärna dela med er av det som sägs på sociala medier här inne och även fortsätta diskussionen där. Och då får ni gärna använda hashtag SNS-kunskap i ett ord. Men innan vi drar igång så är jag väldigt nyfiken på att höra vad ni tänker är den största utmaningen som äldreomsorgen står inför. Och som jag flaggade för på förmiddagen så kommer vi då ha en liten lite tekniskt hjälpmedel här för att fånga in det. Så jag skulle vilja ta reda på det här genom att använda Menti. Och det ni gör då är att ni tar upp er enhet som är kopplad till internet och går till menti.com och använd koden som ni ser här på skärmen. Och om ni har en kamera så kan ni rikta kameran mot QR-koden. Och den fråga ni kommer att få besvara är alltså då vad ni ser som äldreomsorgens största utmaning. Vi valde en väldigt lätt fråga. Så kan vi svara på den helt enkelt sen i panelerna. Ja, det kommer komma upp här sen, hoppas jag. Det verkar vara något med personal, eller vad? Vad säger ni? Kompetensförsörjning, personalförsörjning, personalförsörjning, antal platser, ser några stycken. Ja, det verkar vara olika varianter av kompetensförsörjning. Ser några attityd och värdering. Någonting om utbyggnad, boendemiljö, antal platser, finansiering. Ja, men när man får ändå sett i publiken verkar ändå liksom problembilden vara ganska, ganska, vad ska man säga, samstämmig. Det är svårt att ta kort på det här eftersom det rör sig så mycket. Men vi kanske får ta tillbaka bilden lite senare. Tack så mycket. Det var kanske ingen sån superchock vad ni tyckte var de stora utmaningarna. Då ska vi borra lite djupare i vilka behov det är framtidens äldreomsorg kommer att behöva möta. Och vi inleder då med en presentation som kan fungera som en basplatta för de här två panelsamtalen vi ska ha under eftermiddagen. Och för att ge den här presentationen så har vi bjudit in Maria Price som är kanslichef på Rådet för främjandet av kommunala analyser, RKA. Jag vet inte, i den här församlingen kanske man inte behöver förklara vad det är för någonting, men jag gör det ändå. RKA är en ideell förening som bildas i samarbete mellan staten och SKR. Och deras uppdrag är att underlätta uppföljning och analys av verksamheter i kommuner och regioner. Så jag tycker vi välkomnar Maria upp med en applåd. Tack så mycket. Ska vi se om vi får ett ljud som funkar, och det har vi. Ja, ni förstår ju att en som jobbar på Rådet för främjande av kommunala analyser också behöver förkortningar av precis samma skäl som Askott behövde det här från förmiddagen. Lång och besvärligt organisationsnamn. Jag har fått det ädla uppdraget att sprida lite statistikskimmer över den här fortsättningen. För det är vad vi jobbar med på RKA, att ge stöd kring vad vi vet om resultat och hur det går i kommuner och regioner. Och att också ge stöd kring jämförelser och analys. Så vi ska kika på några sådana saker. När vi tittar på, ska vi sätta på den lilla klicken också så att den vill prata med mig. Sådär. När vi kikar på det här med kostnader så är det inte så märkligt att vi pratar mycket om äldreomsorgens kostnader. För kostnaden för de äldre är den avsevärt största om vi tittar på ett helt livsperspektiv.
Det här är kostnader för både kommuners och regioners verksamheter sammantaget. Och kikar vi på personer över 80 års ålder så ligger kostnaderna i snitt mellan 200 000 och upp till 600-650 000. Så den här kostnadsmassan gör ju att det här är någonting i sig att ha väldigt bra koll på. Vi ska titta lite på demografin, för det är ju därför alla nu har skrivit det här med kompetensförsörjning och personalförsörjning. För ni vet redan att demografin skapar utmaningar för oss. Och den skapar faktiskt flera utmaningar. Den gröna linjen som ni ser här längst ner, det är volymerna av personer som har antingen hemtjänst eller särskilt boende idag i våra kommuner. Och den har minskat lite svagt, vi ska återkomma till det. Den röda linjen, den fångar hur antalet över 80 har sett ut de senaste åren. 2016 började den här kurvan, så vi är ju nu då i det där glappet där uppe. Tittar vi på hur det här kommer att utvecklas framåt så är det en framskrivning i befolkningen i den streckade linjen. Den förväntade utvecklingen baserat på den statistik som vi har idag. Så vi har alltså grön linje med personer som idag har insatser. Vi har en röd linje som drar iväg ungefär från 20-talets början. Och det beror på att det är 2020 som 40-talisterna börjar fylla 80. Och det är en stor grupp personer. Så det är en brantare ökning av antalet som är över 80 år. De som också utnyttjar äldreomsorgen mest. Därför kikar vi på de som är över 80. Den här ökningen är så stor som ungefär 300 000 invånare under det här årtiondet, 2020-talet. Det kan vi jämföra med att tittar vi på befolkningen i yrkesverksam ålder så ökar den med lika många. Alltså hela åldersspannet i yrkesverksam ålder ökar också med ungefär 300 000 personer. Då kan vi ju snabbt inse att det börjar bli lite problem med matematiken på flera håll. Och vi ska fördjupa oss lite i just den här frågan om hur går det där ihop och vilka är det handlar om. En stor fråga som jag ska återkomma till, det är hur utvecklingen i nyttjandet av hemtjänst och särskilt boende kommer se ut. Om det fortsätter från den nivån vi är idag, då kommer den där streckade linjen att se ut på det sättet. Men hur det verkligen blir, ja, det kommer påverkas av flera faktorer som redan har nämnts här idag. Skulle vi bara liksom ta vad det kostar idag, 139 miljarder kostar äldreomsorgen, och så skriver vi upp det med 50% i rak penningkurs, då är vi på över 200 miljarder. Då skulle kostnaden öka lika mycket som, och det här vet jag bara för att jag gjorde en frågesport till min familj i helgen. Det skulle öka lika mycket som svenska guldreserven. Runt 70 miljarder. Antalet personal det skulle kräva finns ju liksom överhuvudtaget inte. Kikar vi på hur personalbehovet ser ut. Och det här är också, det här är en bild som SKR har tagit fram. Det här är de olika yrkesgrupperna i den kommunala verksamheten där vård och omsorg är den gruppen som har den allra största behovet av påfyllning. Dels relaterat ökade behov, till exempel fler äldre. Dels relaterat pensionsavgångar. Summerar vi alla de här staplarna, alltså alla de kommunala verksamheterna, då landar vi på 35 000 per år i landet. Som ju då blir över 300 000 på 2020-talet. Troligen så kan inte varenda person som kommer in i gruppen arbetsför ålder vara de som börjar jobba i den kommunala verksamheten. För regioner, näringsliv och andra vill ju också anställa folk, såklart. Så att den ekvationen går inte ihop. Nuvarande nivå
framskriven med så många människor som vi pratar om. Nej, det går inte ihop. Och då är det också så att hela ökningen av arbetsförbefolkning består av invandring. Så där har vi dessutom utmaningen med språkstudier. Som sagt, antalet som finns i särskilt boende, äldre, andelen äldre med särskilt boende eller med hemtjänst har minskat under många år. Den nedre kurvan visar särskilt boende andelen över 80 år och den övre hemtjänstgrupperingen. Så båda, precis som Michaela från Socialstyrelsen nämnde här tidigare, sjunker påtagligt. Om det där kommer fortsätta, det vet vi inte. Och hur mycket det kommer fortsätta, det kommer ju påverka väldigt mycket det som händer framöver nu då. Men vad kan vi tänka då? Vad kan vi tänka kring, finns det något annat som jag kan se i statistiken som inte bara är jättestora problem? Ja, bland annat så kan vi väl se att det är väldigt stor skillnad om vi jämför kommuner emellan. Det måste finnas en möjlighet att kommuner kan lära av varandra. Det här är 290 staplar. Det är alla kommuners hur stor andel av de äldre som antingen bor i särskilt boende eller har hemtjänst. Och vi har en variation från knappt 20 till upp till 40%. Jättestor skillnad. Här måste det gå att lära av varandra. Tittar vi på de som arbetar inom vård- och omsorgsområdet idag så är det många som jobbar deltid. Det är bara 57% av kvinnorna som jobbar heltid inom vård och omsorg. Det är den lägsta andelen av hela kommunala området. Den finns inom det området där vi också behöver rekrytera personal. Kanske kan hänga ihop. Välfärdsteknik. Det kan ju se, det här är hämtat från Socialstyrelsens undersökning om e-hälsa. Det kan ju vara så att det ser ganska positivt ut att 65% av kommunerna kan erbjuda nattillsyn med digital teknik eller GPS-larm. Men kollar vi på hur många enheter det är så är det inte så många ännu. Vi måste upp i volym där. Så att det når många fler. För här finns det förstås utveckling att göra. Och det var ni inne på i paneldiskussionen innan också. Precis som ni forskare var inne på som tema. Siffran om hur många som deltar i brukarundersökningar var uppe flera gånger. Jag vill bara tydliggöra att inom särskilt boende är det ungefär 40% som svarar själva. Och inom hemtjänsten 65%. Så det är ganska många som kan säga vad de tycker. Där tänker jag avrunda statistikdelen. Och tacka för det. Tack så mycket, Maria. Så, ja, du fick gärna stå kvar där. En liten kortis bara. Ja, men nu har vi fått mycket food for thought, som man brukar säga. Jag tänker det här med andel invånare med hemtjänst eller SÄBO minskar över tid. Mm. I vilken utsträckning, vi var lite inne på det under förmiddagen, i vilken utsträckning är det ett uttryck för att de äldre är mycket friskare och har liksom lägre behov? Och i vilken utsträckning är det ett uttryck för att biståndsbedömningarna har blivit striktare? Vad kan du säga om det? Jag tänker att det både handlar om kopplingen till ekonomin och biståndsbedömningen, men också till det ni var inne på, behovet av kontroll i sitt liv. Att bo på en institution har hittills inte varit världskänt för att känna att man har jättemycket kontroll på sitt liv. Och det tror jag kan påverka. Och det är också det området som är där våra äldre är minst nöjda när det gäller sånt som att få information om förändringar eller att kunna påverka tider. Det är det området som de är minst nöjda, de som redan nyttjar tjänsterna idag. Och jag tänkte också den här staplarna med alla 290 kommuner. Mm. Kommunerna skiljer sig ju också åt på många olika sätt. Hur liksom går det att säga någonting om man tänker den som då är bäst och den som har störst utmaningar, om man ska uttrycka det så? Alltså, liksom, hur stor marginal finns det att det är ju alltså, lätt påverka att själv? Tänka att de som har mest är de kommunerna som har kanske en sämre socioekonomi, flera riktigt gamla som är riktigt sjuka och så vidare. Men det är inte riktigt så. Det finns vissa sådana förklaringar, men absolut inte helheten går inte att förklara på det sättet. Så vi har en variation i hur vi biståndsbedömer i kommunerna. Just det. Ja, men jättebra. Tack. Du kommer vara kvar och du kommer sitta här framme. Så kommer det ytterligare liksom sakupplysningar på det Maria sagt. Så kan du svara. Stort tack.
Då skulle jag vilja bjuda upp första panelen upp på scen. Och då är det Babs Edberg som är förvaltningsdirektör för äldre samt vård- och omsorgsförvaltningen i Göteborgs stad. Greger Bengtsson som är samordnare för äldreomsorg på SKR. Och Lisa Bondesson som är samhällspolitisk chef på Kommunal. Tycker vi välkomnar dem upp med en applåd. Och jag har inga åsikter om hur ni fördelar er. Så länge ni pratar in i micken så är jag nöjd. Stora behov som potentiellt växer med 50%. Problem med kompetensförsörjning men samtidigt utvecklingsmöjligheter när det kommer till att lära av varandra, fler som jobbar heltid och välfärdstekniken. Om vi bara går liksom laget runt. Upplever ni att det finns en gemensam bild av hur behoven ser ut? Ute i äldreomsorgs Sverige. Ja, kör hårt. Jag börjar som står närmst. Jag upplever att det finns en gemensam bild av framtidens utmaningar. Men jag upplever inte att det finns en gemensam bild av de utmaningar vi har idag. Där tycker jag att vi har lite olika syn på det och också förslag på olika lösningar. Så jag tror att vi delar och litar på statistiken här. Men vad vi gör åt och hur vi förebygger det här, då tror jag vi har väldigt mycket olika tankar kring. Ja, cliffhanger. Ja, Babs? Ja, nej, jag håller med. Men jag måste nästan få plocka upp den här tråden kring behov. För vi var lite inne på det under förmiddagen idag. Och du var inne på det nu. Biståndsbedömningen. Alltså det här är ju faktiskt så att vi har en biståndsbedömning där man ska bedöma en människas unika behov. Vad behöver just jag för att hantera min vardag? Det pratar vi inte så mycket om inom äldreomsorgen. Man heter biståndshandläggare ofta. Tittar vi på andra delar av socialtjänsten så heter man socialsekreterare. Socialsekreterare är ett mycket starkare skrå än biståndsbedömare. Jag tror vi har ett jättejobb att göra. Att jobba med biståndsbedömarna likt socialsekreterarna. Det må hända vara en lite liksom uddlös lagstiftning som Ulf var inne på tidigt på förmiddagen. Men det är ju ändå en lagstiftning som vi ska följa. Och kan vi tycka att det är okej att det ser så olika ut i hela landet? Och är det snarare ibland ekonomiska incitament som styr än det faktiska behovet? Där tror jag vi har en utmaning som vi inte pratar lika mycket om. Vid sidan om kompetensförsörjning och digitalisering och allt annat. Greger, var allt det här nyheter för dig? Eller kände du till den här statistiken sedan innan? Nej. Maria har ju beskrivit hur det är. Det man möjligen skulle kunna lägga till det är att man lägger in sjukvården i det här. Så kommer det ju för att bibehålla nuvarande personaltäthet. Så är det ytterligare mer personal än inom äldreomsorgen. Och alla pratar om kompetensförsörjning och jag tror att alla som jobbar i kommuner, oavsett om man är politiker eller om man är tjänstemän, de har det här verkligen in på skinnet. Men sen man kommer upp på nationell nivå, framförallt nationell nivå de politiska partierna, så är lösningen framöver är ju mer personal, mer sjukhusplatser, mer platser i särskilda boenden. Som jag ser i alla fall, det går ju inte. Precis som Maria beskrev, det här handlar inte om pengar, det här handlar inte om prioritering i budget. Det går de facto inte ens att bibehålla nuvarande personaltäthet. Och skulle man kunna säga att ja, vi är överens om den analysen, då kan man ta nästa steg och titta, men vad gör vi då? Det pratar jag gärna om och det återkommer jag till. Men steg ett måste vara att vi är överens om att det går inte att fortsätta med de planer vi har idag. Lisa anmäler potentiellt en avvikande åsikt direkt. Ja, potentiellt så har jag en annan åsikt där kring om det går eller inte. Med tanke på hur många då som har en visstidsanställning inom äldreomsorgen. Jättestora andelar och hur många som går ut vård- och omsorgsprogrammet. Som 50% ett antal år efter jobbar inte inom vård och omsorg. De erbjuds inte fasta anställningar. Det finns otroligt många stenar man kan vända på redan idag. Och där man måste liksom börja gräva där man står för att bygga för framtiden. Och där tror jag vi har mycket mer jobb att göra. Så att där vill jag liksom säga, ja det är jätteutmanande. Vi får rapporter från Skellefteå där
där våra sektionsordförande har jättestora problem med personer då som går från välfärden till industrin och får 15 000 kronor mer i lön. Det är klart att det blir så, men den här där är också någonting om framtidens behov, tänker jag också, är att vi just nu befinner oss i en obalans där man har undervärderat välfärden i väldigt många år, där man står och vi har haft en jättefin tillväxt. Vi ligger högt upp i alla ranking kring innovation och så, och det ska vi ju behålla. Men vi har gjort det på bekostnad av välfärden. Vi har inte längre, vi har vår befolkning, ifall vi nu inte ska välkomna hit ännu fler människor. Så att det är en sak som jag tänker på. Och jag tycker inte att vi har vänt på alla stenar. Det måste vi jobba bättre. Men om vi pratar om den här första stenen då, att fler ska gå upp i heltid. Jag tänker börja med dig, Greger, och sen Babs. Det har ju hänt, det har ju skett en utveckling där fler jobbar heltid nu. Men liksom, vad ser ni från SKRs håll? Hur stor är den bollen, så att säga? Vad går det att liksom göra där? Nej, men jag delar helt uppfattningen. Alltså fler ska upp i heltid. Äldreomsorgslyftet bidrar till att vi kan få bättre kompetens. Jag menar, kan vi inte bli fler så kan vi bli bättre. I bästa fall så kan vi skapa en bättre arbetsmiljö så man kan jobba längre upp i åldrarna. Och det du säger från Skellefteå, att kunna bibehålla personen i yrket. Jag instämmer liksom till 100%. Och jag uppfattar också att det är det som vi försöker lägga krut på idag. Men även om vi gör det så räcker det inte till. Alltså det är det som är grejen. Även om vi gör det här så räcker det inte till. Och då är frågan, vad gör vi då? Och det är den diskussionen som jag vill att vi ska ha. För varje år vi väntar med att vita, vad ska vi säga, åtgärder som kan lösa det här på ett annat sätt, gör att vi hamnar närmare och närmare. Jag tänkte säga stupstocken, men det ska jag inte göra. Jag får bara ta någon sekund och berätta. Jag var för någon vecka sedan så var jag i England. Och England har ju haft en historia de senaste 10-12 åren där man har rätt drastiskt minskat pengarna till omsorg. I Sverige idag så betalar man ju en maxtaxa på ungefär 2000 kronor i månaden. Det gör man inte i England. Utan har du råd så betalar du den fulla kostnaden. Så där är det så att egenfinansieringen är 10 gånger så stor som i Sverige. Alltså någonstans mellan 33-45%. Och frågan är, vill vi dit? Jag vill inte dit i varje fall. Men då måste vi liksom se sanningen i vit ögat och börja fundera på, vad gör vi då då? Vad gör vi då? Får jag fortsätta prata? Jag tror att det som Maria var inne på när det gäller effektivisering, där tror jag det finns en hel del att göra. Ett område där SKR, alltså kommuner och regioner, kan göra en hel del, det handlar ju om samverkan mellan hälso- och sjukvård och socialtjänst. För allt fler får ju mer av sjukvårdsinsatser idag. Och här kan man göra betydligt bättre för att, så att säga, förbättra livskvaliteten för äldre. Staten kan dra sitt strå till stacken med att ta undan alla juridiska hinder för samverkan. En annan brist som inte minst Olivia i utredningen i äldreutredningen visar på, det är det här med informationshantering. Kan vi investera i det och förbättra möjligheten och tillgång till information både för personal, enskilda och anhöriga, så kommer det också kunna bidra, tror jag. Vi pratar om kompetens. Som sagt, vi måste bli bättre om vi inte kan bli fler. Här har man ju under de här senaste åren tagit några steg via bland annat äldreomsorgslyftet. Vi måste lägga fokus också på att förstärka det Maria var inne på. Alltså att det är färre som har hemtjänst och särskilda boenden. Och jag tror att en av de stora skälen till det är att vi har blivit friskare längre upp i åldrarna. Det här kan vi öka på och bidra till. Åsa var inne på frågor som rör social delaktighet och sådana saker. Kan vi göra det, så kanske vi på marginalen också kan komma, kan komma en bit. Så det finns saker att göra. Och du har ännu inte nämnt teknik och välfärdsteknik och sådana saker. Babs, hur läser ni det här då i Göteborg?
Vi har alla svar. Nej. Men jag skulle vilja ta ett konkret exempel för att komma tillbaka lite till det du var inne på, Lisa. I Göteborg så har vi kommunal hälso- och sjukvård. Det har vi inte i Stockholm till exempel. Det är ungefär 1000 chefer och medarbetare i den kommunala hälso- och sjukvården i Göteborg. En ganska stor verksamhet. De senaste 5 åren så saknar vi ungefär 20% sjuksköterskor. Och vi rekryterar och rekryterar och rekryterar och rekryterar. Men vi saknar konstant 20% av alla sjuksköterskor. De finns inte att få tag på. Sen kan vi vara överens eller inte överens om orsakerna till det. Vi är många som slåss som legitimerad personal idag. Men frågan är, vad ska vi fylla de 20% med? Vi får nog komma till faktum att vi kommer aldrig få tag på de 20% sjuksköterskor. Vi ska nog vara glad för de 80% vi har. För det får vi inte heller glömma. Och vi behöver fylla de 20 med någonting annat. Receptarier, ett exempel. Hur man kan liksom fylla på med annan kunskap och kompetens för att säkra omvårdnaden och vården för just de äldre. Men vi behöver göra mer och vi behöver göra annat. Och jag tror framförallt att vi behöver hjälpas åt. Maria var inne på det här med att dela exempel mellan kommuner. Vi är inte så duktiga på att titta på andra kommuner och tänka, gud vad ni är bra, så ska vi också göra, för vi är så himla speciella själva. Jag tror alla känner igen det. Men vi måste börja prova. För jag är tillbaka i, vi behöver hjälp att fylla de 20%. Och jag tror, om vi pratar undersköterskor, vi kommer snart ha 20% brist på undersköterskor också. Och det är klart att mycket hänger ihop med vilka förutsättningar man har, med allt från arbetstid till lön och arbetsmiljö. Men det hänger också ihop med status och synen på äldre i vårt samhälle. För vi har inte en kultur där vi ser upp till äldre personer och går till dem och frågar om kunskap och råd. Och det återspeglar sig i statusen på äldreomsorgen i detta fallet. Och här har vi också någonting som vi behöver jobba med om vi ska öka attraktiviteten. Och hur kan man liksom, ja, hur kan man göra det då? Ja, men det här är ju helt fantastiskt. Jag tänkte på det när jag satt här och lyssnade en hel dag och pratade om äldreomsorg med massa kloka, intressanta människor. Jag är undersköterska själv. Jag började jobba i äldreomsorgen i slutet av 80-talet. Jag har aldrig varit med om detta. Det är jättebra. Det är så här vi måste göra. Och vi måste få mer forskning till äldreomsorgen. Man är inte så intresserad på universiteten idag om att hjälpa doktoranderna att fokusera på äldreomsorgen. Vi måste hjälpa till och säga att det här är ju framtidsbranschen. Det är ju hit man ska och jobba och bidra med sina kunskaper och erfarenheter. Och hur jobbar ni då med det här att, som Greger var inne på, att om det inte finns fler folk så kan man liksom höja den kompetens som finns. Du pratade om att ni tog in andra yrkeskategorier, men också de undersköterskor som finns och de vårdbiträden som finns. Hur jobbar ni för att liksom höja deras kompetensnivå? Alltså för det är ju precis det här. Hur jobbar vi med attraktiviteten? Hur jobbar vi med förutsättningarna inom äldreomsorgen? Och då är det allt från schema till lön, till ledarskap. Ledarskapet har enormt stor betydelse för hur väl man trivs och hur väl man presterar i sitt arbete. Och det här vet vi egentligen. Det är bara så himla svårt att få till och få ihop. Sen tror jag att även om vi tittar på vårdbiträden och undersköterskor, vi behöver differentiera arbetsuppgifter. Och vi behöver se till att de som ska ha hög kunskap och kompetens har det. Och där behöver vi tänka på ett annat sätt kring utbildning. Vi kan inte skicka folk på 2-3 dagars utbildningar, för vi har inga vikarier. Vi behöver utbilda på plats och vi behöver utbilda själva i mycket, mycket högre utsträckning än vi har gjort tidigare. Jag tänker, du var inne på det här med att lära sig av varandra. Nu, vi konstaterade innan att alltså er förvaltning i Göteborg, i och med att inte ni har stadsdelar längre, är antagligen den största i Sverige och kanske till och med den största i norra Europa, till och med, eller världen kanske till och med. Men jag tänker, så ni är ju väldigt stora, men alltså andra, alltså, hur ser förutsättningarna ut, eller hur duktiga är ni i kommuner på att inte bara lära av varandra utan också så här poola resurser? Alltså kan ni samarbeta över kommungränserna? Och jag tänker med det här, du nämnde att ni hade liksom startat en FoU-enhet när vi talades vid innan, och också att ni anställer omsorgslärare som är liksom ute i verksamheterna för att det inte finns några vikarier. Det blir ju svårt om alla 290 kommuner ska göra på varsitt håll, så att säga.
Finns det inga vårdlärare kvar? Nej, men det här är väl också en jätteutmaning för oss. Så hjälper vi att stötta varandra. Gregor, du var inne på samverkan mellan kommunens omsorg och vårdverksamhet och regionens. Vi har ju svårt i gränssnitten. Och hur gör vi att kliva ut i mellanrummet för att faktiskt se till och hjälpa och stötta varandra för dem vi är till för? Det är jättesvårt, men jag tror att det kommer att vara nödvändigt för oss om vi ska lyckas. Lisa, om vi återkommer till det här som du var inne på med att, alltså att fler går upp i heltid. Jag menar, det har väl liksom inte undgått någon att det är en ganska tuff arbetssituation inom äldreomsorgen. Det är, liksom, det är inga enkla jobb vi pratar om. I vilken utsträckning beror det på att, alltså, vill dina medlemmar jobba heltid? Eller är det att det är så tufft nu att man inte orkar jobba heltid? Eller liksom, finns det en önskan att gå upp i heltid? Ja, den främsta anledningen när vi har undersöker detta bland medlemmarna i Kommunal så är det ju att man inte erbjuds en heltidstjänst. Så det är ju såklart en viktig sak där vi ju jobbar aktivt tillsammans med SKR i heltidsresan. Men sen är det såklart en del som väljer på grund av en tuff arbetsmiljö, eller så är det ju också en av de viktigaste frågorna för våra medlemmar. Det är ju schemaläggning. Det kan tyckas vara en väldigt konkret och tydlig fråga, men det gör ju att man kanske för att få ihop livet inte kan ta en heltidstjänst, för det innebär att man ska kombinera det med barn, och då hänger det ihop med barnomsorg och man behöver jobba nattpass och beroende på vad man har för livssituation och sådär. Så det är ju såklart ett både arbetsmiljö och liksom möjligheten att kunna påverka sitt schema är ju saker som spelar roll där. Och det kan vi ju såklart göra någonting åt. Det är ju inga omöjligheter. Så det är väl sånt jag tänker att man sätter sig ner och diskuterar. Och det gör vi ju, men man måste göra det ännu mer och ännu mer målmedvetet. Så att det blir någon förändring. Ja, för att lägga bra schema låter ju som en otroligt lågt hängande frukt. Eller? Nej, men problemet, det främsta problemet för våra medlemmar är ofta att det finns, det är också, det hänger ihop med digital teknik och såna här saker. Det är digitala system som gör scheman och man känner man har ingen makt och inflytande. Alla vi som sitter här som kan planera och lägga upp vårt arbete. Och det hänger också ihop med biståndsbedömningar kring hur och minutstyrning. Sådana frågor som jag tänker mig, om vi ska titta på behoven av äldreomsorg i framtiden, så tänker jag att alla vi när vi är i behov av äldreomsorg i framtiden vill ha en annan äldreomsorg också, om vi ska börja i den änden. Och där tror jag att Kommunal synpunkter liksom lirar ganska bra med hur man känner själv att man skulle vilja att det fungerar med de personer som tar hand om en när man blir gammal. Att det är personer som kanske kan fråga mig, vill du duscha idag eller ska vi duscha nästa gång jag kommer, eller att det inte är förutbestämt utifrån. Och då tycker jag det är jättebra input här också från Babs att titta på hur man kan uppvärdera biståndsbedömningarna och få det där att fungera ihop. Så att jag tror det liksom finns ett otroligt utvecklingsarbete som vi skulle kunna göra mycket bättre för att få det att fungera. Och sen tänkte jag också, jag skrev ner här bara liksom, vi pratar om effektiviseringar och det kommer ju kosta väldigt mycket pengar och sådär. Och nu, det här med att alla uppfinner hjulet och ska lära av varandra, det är också ganska kostsamt. Så det är också ett sätt att effektivisera saker. Det är ju faktiskt att ha lite mer reglering över äldreomsorgen från statligt håll. Så att man vet vad vissa saker är förutbestämda och de ska man förhålla sig till. Mm. Och liksom några specifika saker? Eller? Ja, jättehöga krav på bemanning. Okej, ja. Ja, det är bra. Ja, Babs, jag vet inte om du reagerade på när jag sa att det var lätt att lägga schema eller om det var något annat. Vi skrattar ju allihop här. För det är klart att hade det varit enkelt så hade vi redan gjort det. Alltså det här är ju dygnet runt verksamhet. Liksom 365 dagar om året i ur och skur alltid. Det är otroligt komplext att lägga schema. Och tyvärr, för jag vill säga på tal om att det är svårt att effektivisera tjänstintensiv verksamhet. Vi har väl allt för länge försökt att effektivisera via schema. Och det får vi nu konstatera att det håller inte av flera skäl. Dels lägger vi inte schema som möter behoven hos dem vi är till för. Och sen är de inte särskilt hälsosamma. Det sliter och jobbar dag, kväll och helg. Och så fort vi ändrar i schema så rotar vi människors privatliv dessutom. Så att det här ska man ha jättestor respekt för. Och det är inte enkelt. Nej, okej, det var en högt hängande frukt. Ja, då vill jag gärna släppa in Jess. Du får vänta på en mikrofon och gärna säga vad du heter och var du kommer ifrån. Eva Fernvall och jag kommer lite olika ställen ifrån. Inera bland annat, som är digitaliseringen, SKRs bolag för digitalisering. Men det jag funderar mycket på, jag har också varit fackligt aktiv.
Med all respekt för att det är en tuff arbetsmiljö, men så tycker jag att vi bara beskriver det som att det är hemskt. Alltså när beskriver vi också att arbeta i äldrevården också är en fantastisk uppgift. Att det är väldigt många människor utav våra medlemmar på olika sätt som trivs med det. Och jag undrar hur mycket vi har fyllt media med hur eländigt det är, hur mycket det har påverkat viljan att arbeta i vården och äldrevården. Jag skulle vilja höra er lite, hur kan vi vända på bilden utav att det är också en härlig kompetens att få jobba med äldre människor? Mm, tack, bra fråga. Vad säger ni om det? Och ska jag säga att i princip alla som jobbar inom äldreomsorgen har ju otroligt hög meningsfullhet. Som man ju uttrycker i alla undersökningar. Så det är precis som du säger, det är klart att vi ska lyfta det mycket, mycket, mycket mer. Det är ett jättemeningsfullt arbete. Jag skulle vilja säga också att det är ju... Vi tar till oss ganska mycket av det här. Vi får höra det väldigt mycket, att vi svartmålar och sådär. Men det är ju också... Som fackförening så är det ju uppdraget också att vi får signaler från medlemmarna att det är kris. Det är kris ute i verksamheten och det måste vi ju ta på oss och beskriva också för allmänheten. För utan att undervärderar man det så kommer vi aldrig få resurser eller få upp frågorna på agendan. Nu ser vi att det var inte alls uppe i valrörelsen äldreomsorgen trots att vi hade en pandemi med allt det vad det ledde till. Så att jag håller verkligen med det, men samtidigt är det ju inte så lätt när det är så många problem som vi måste lösa hela tiden. Så att, ja. Ja, Greger, vad säger du? Ja, jag har grundat mycket på det de här senaste åren och för varje gång när någon vill att man ska säga någonting om äldreomsorg så är det ju kopplat till någon typ av skandal och det hjälper ju till att forma bilden. När jag tittar mig själv i spegeln så tänker jag det är jag som är ansiktet för den dåliga äldreomsorgen. Men det ligger någonting i det att det är mycket den typen av debatt som vi har. Och samtidigt är det också som, ni såg den här linjen på hur många färre som hade insatser. Samtidigt så är vi mer personal än vad vi någonsin har varit. Så det är någonting, det ligger någonting här. Och jag tror en nyckel som du var inne på, det är att jobba med schemaläggning. Och kopplingen med schemaläggning och kontinuitet och egeninflytande, att kan man knäcka det, då har vi kommit ganska långt bit framåt. Många ord utan att svara på din fråga. Men det kanske är ett generellt medskick då till er att sprida lite mer positiv bild där det går. Yes. Det finns en fråga här nere. Du får också gärna presentera dig med namn och var du kommer ifrån. Hanna Broberg heter jag och jobbar på Svensk chefsförening som är en del av Akademikerförbundet SSR. Och jag tänker mot bakgrund av det ni har sagt nu om vad som ska göras med de stora förändringar som krävs, de kompetensutvecklingsbehoven, de stora skillnaderna, samverkan med sjukvård och så vidare. Vad ser ni för kompetens hos framtidens äldreomsorgschef? Vad är det som ni tycker att man borde satsa på? Jag tänker med omställningsstudiestöden som kommer här om några veckor och så. Och möjligheter till kanske fler upphandlade uppdragsutbildningar och så. Och satsa ordentligt på äldreomsorgschefer. Också för att få en status och attraktivitet i det yrket. Utöver det här med att vara en bra chef så tror jag att en förmåga handlar om att kunna kombinera att man har hand om en verksamhet där man ska kunna så att säga, både utveckla den och hålla budget och hantera de frågorna. Men också klara av det gränsöverskridande gentemot andra kommuner, gentemot regionen och i relation till sjukvården. Att även om det inte ligger inom mitt område så måste man hantera det. Men det går ju inte att göra genom att jag förbrukar mer pengar än vad jag har. Men den förmågan måste vi både träna på och ha med i förgrunden när vi rekryterar. Tack. Det här med samverkan kommer vi komma in på i nästa panel också. Jag tänkte bara, ni ska avslutningsvis få säga i tur och ordning, vi kan börja härifrån och gå bort. I den här liksom efterföljande panelen då, så kommer vi prata ännu mer om liksom vad som behöver hända då för att äldreomsorgen ska komma vidare. Så vad önskar ni liksom att de tar upp? Ja, precis. Vi har ju börjat tjuvprata lite om detta, känns det som. Jag skulle vilja att de pratar mycket om utbildning och om reglering av äldreomsorgen.
Vi skulle gå i turordning. Men jag är tillbaka till behoven. För att jag är inte helt säker på att det kommer bli så väldans mycket annorlunda när 40-talisterna blir ännu äldre. För jag tror i grunden så de basala behoven när man är gammal och sjuk, de är de samma. Däremot så tror jag att vi kommer få se fler äldre med sociala problem. Och där är inte äldreomsorgen rustad idag att möta det. För vi har våra traditionella insatser som vi erbjuder. Och det här tror jag att vi behöver förändra. Vi kan inte fortsätta att erbjuda städ, tvätt, inköp, social omvårdnad som är de vanligaste. Det tror jag vi kommer att behöva förändra. Greger, vad vill du höra? Givet att panelen kommer att hålla med om det jag har sagt, att vi kommer relativt sett bli färre. Vad är det då vi ska göra och vad är det vi ska fokusera på som vi inte löser genom fler anställda? Det skulle jag vilja att man fokuserar på. Yes. Ja, men tack så jättemycket. Det tycker jag vi tackar panelen med en applåd. Och så får ni gärna gå ner och sätta er, så lämnar vi plats till nästa gäng då, som är Malin Appelgren, tillväxtmarknads- och kommunikationschef Ambea, Olivia Wixell, generaldirektör Socialstyrelsen, och Ulrika Winblad som är professor och i hälso- och sjukvårdsforskning vid Uppsala universitet. Och Ulrika är ju faktiskt en av de forskarna som intresserar sig för äldreomsorg. Varmt välkomna, jag tycker vi ger dem en applåd också. Ja, men och vi kan ju konstatera att det har varit svårt liksom under hela dagen att hålla sig ifrån att liksom inte prata om lösningar. Det är lätt att komma in i liksom, allting blandas ihop helt enkelt. Men jag är väldigt nyfiken på att höra era spontana reflektioner på den här föregående panelen. Vad tänker ni? Vill du börja? Ska vi börja? Nej, men det är oerhört intressant att höra, och mycket av det i varje fall vi kommer att säga antagligen är redan sagt. Och det är som sagt, ja, det är mycket man skulle behöva göra. Och där i mitt fall så handlar det framförallt om att man behöver göra olika former av effektiviseringar. Jag tänkte som du, jag tyckte mycket var väldigt förtjänstfullt sagt där. Men ändå tyckte jag det var lite tydligt att vi är inte riktigt överens om hur nuläget ser ut. Och hur framtiden därmed måste se ut. Det finns lite enkla lösningar som heter liksom mer personal och sådär. Och det har vi på något vis landat i att det kommer inte hända. Så vad gör vi istället? Det hoppas jag får mer fokus. Ja, Olivia, vad säger du? Nej, en mycket klok panel, och jag håller med om det mesta som har sagt. Det man kan göra, det är att lägga lite större tonvikt på. Nu blir det mycket kvantitet. Hur hanterar man behov givet att de ser likadana ut som idag? Vi har en massa andra viktiga brister i svensk äldreomsorg också. Som Babs lyfte än, har att göra med att vi har en mer utbudsstyrd äldreomsorg än en äldreomsorg som är styrd av den enskilda individens unika behov. Ett jätteproblem att man möts av en katalog av insatser istället för att insatser utformas utifrån den situation man har, de önskemål man har. Sen har vi också problem med likvärdigheten, och det lyftes ju också i presentationen från RKA. Att vi har skillnader där som är svåra att förklara och som blir en olikvärdig kvalitet helt enkelt. Och sen har vi ju också brister i, och det lyfter ju Greger, i länkningen mellan hälso- och sjukvårdsinsatser och äldreomsorg. Vi har en brist i tydlighet också. Vad omfattar äldreomsorgen? Och det lyfter ju Lisa också, det här med reglering. Hur ska vi kunna få ökad tydlighet för alla? Vad vi vill i äldreomsorgen framöver och vad som gäller för alla oss invånare. Och sen lyfter ju också flera det här med attityder och värderingar. Och jag tycker också Eva Fernvall lyfter det här med att det blir ju ofta en diskussion utifrån att det här är en utmaning. Det är många. Det är ju en utveckling vi har skapat själva genom en bra medicinteknisk utveckling, hälsofrämjande insatser, bra folkhälsopolitik. Det är ju ett önskeläge. Vi lever högre upp i åldrarna och har mer hälsa. Och Bab sa ju också att det här är en kompetens- och kunskapsbank som vi inte utnyttjar. Allt den här typen av ålderism strömmar ju igenom det här, som gör att vi pratar om det som hur får vi fler händer, fastän vi borde också titta på hur utvecklar vi verksamheten. Och det är ju det som sätter fokus, alltså kärnan i verksamheten. Det är det som skapar attraktiviteten. Jag vill bara nämna, jag kommer att tänka på en undersökning Socialstyrelsen gjorde om chefer i äldreomsorgen.
Och då svarade alla chefer att de tyckte det här var ett jättespännande yrke. De trivdes. Men det var en enorm rotation. Ja, varför? Jo, då visar den här undersökningen i alla fall att man inte hade så bra förutsättningar. Så att här finns det ju en kärna som är stark, helt enkelt. Och den ska vi också lyfta fram. Men jag tänker, äldreomsorgen har ju utretts i många vändor. Och liksom utifrån olika perspektiv. Man får ändå ärligt säga att så här, problembilden har ju varit ganska liksom återkommande. Så att man skulle ju kunna säga det som att, alltså uttrycka det som att det är svårt för äldreomsorgen så att säga att komma vidare. Alltså, dels håller ni med om den bilden att liksom man lite grann har kört fast, eller vad man ska säga. Mm. Du nämnde ju det när vi pratades vid innan om att man liksom har fastnat i problembeskrivningen lite grann. Ja, kör. Nej, men som sagt, det är väldigt mycket lärande som skulle kunna komma till när det gäller äldreomsorg. Där tycker väl jag, framförallt som forskare också, att man behöver delvis mycket tydligare behovsbedömningar av den här populationen. Vad är det vi ser? Systematiska behovsbedömningar. Vad är det liksom för, hur ser de fysiska, kognitiva och sociala behoven ut? Och att man utifrån det jobbar vidare när det gäller att hitta rätt kompetens. Och sen på något sätt här, vi behöver också ett mycket större mått av lärande faktiskt. Det sker oerhört mycket ute i landet på olika håll. Både på den kommunala sidan men också i regionerna. Men på något sätt är det, man lär inte av varandra på det sätt som man skulle kunna göra. Och där måste man jobba mycket mer datadrivet skulle jag vilja säga. Mer systematiskt följa upp verksamheten. Och jämföra sig med sig själv och också jämföra sig med andra. Och också återkoppla till verksamheten. Det här är en drivkraft för alla som jobbar i offentlig och naturligtvis även privat verksamhet, att förbättra, att vara duktig och se hur man ligger till. Och där har man ju kommit mycket längre i sjukvården. Man jobbar mycket mer med evidens. Och det finns, jag skulle vilja också lyfta värdet av evidens i äldreomsorgen. Det finns klinisk evidens, det finns organisatorisk evidens, det finns omvårdnadsevidens. Och på något sätt så är det som att den kommer inte till ytan. Så där skulle man behöva lägga in ett krut. Ja, Malin och Olivia, delar ni den bilden? Absolut. Och nu, jag representerar ju här en privat utförare. Mm. Vardaga heter vi ju där. Och då kan man säga så här, vi driver ju 100 äldreboenden. Då har man ju en volym där man kan drygt 100, där man också kan jobba med best practice. Mm. På ett ganska, där tror jag man har liksom att kommunerna, man kan ha 5 äldreboenden. Många kan, en del har till och med ännu färre. Det är ganska svårt att utveckla best practice då. Men det borde man ju kunna göra på någon slags statlig nivå. Eller så samla in och lära ut. På ett, för vi kan ju se best practice. Det kan komma en idé från en verksamhet som man ser fungerar. Och sen kan vi rulla ut den då på andra enheter. Men sen tänkte jag också på det här med ledare. Vi har som vår målsättning att 7 av 10 av våra chefer ska alltid vara internrekryterade. Och det lyckas vi faktiskt oftast med. Men då är det ju väldigt mycket utbildning och se till att man har rätt förutsättningar. Så vi har ju utvecklat en egen lärare då, som vi heter utbildningssamordnare. För att kunna fånga upp och utveckla och klä på människor olika saker. För att kunna klättra och ta nya uppgifter och sådär. Men sen tänkte jag, det är ju lite mörkt. Alltså jag kände lite på förmiddagen så kände jag mig så här som en sån cyniker. Jag har suttit och hört det här så länge och så många år och bla bla bla. Men sen när man tittar på Marias den här, det finns ju ljuspunkter också. Till exempel att andelen i äldreomsorgen minskar. Är ju, jag tror att till viss del kan det säkert styras av i någon enskild kommun att det är ont om platser man håller emot. Men framförallt drivs det ju av att vi är friskare och att vi har mycket bättre bostäder. Nybyggda bostäder, du har ju stora badrum, det är per default liksom, och det är inga trösklar, du kan bo där jättelänge och klara dig själv. Och sen ett ord som jag inte hört nämnas idag, det är faktiskt RUT. Jag tror att RUT har tagit över en del av den här minskade hemtjänsten vi ser. Men det jag undrar och som jag inte riktigt har liksom lyckats få svar på, som jag hoppas att någon forskar på, det är så här. Vi ser ju att även, först tänkte vi, folk blir friskare längre, men sen blir de ändå sjuka. Men vi ser ju att andelen i SÄBO sjunker ju även bland 95-plussarna. Så den sjunker hela vägen. Så jag tycker det är lite intressant att fundera på, vilket kanske måste utveckla nya verksamheter, nya tjänster. Är det så att vi blir kortare tid som vi blir sjuka? Alltså är vi friska länge och så är det en kort sjuktid? Och är det då ett äldreboende så som de ser ut idag med sociala aktiviteter som lite i fokus? Vilket visade sig kanske i pandemin inte var, gick hand i hand med att ha en väldigt säker sjukvård. Att ha mycket socialt fokus. Det är sånt man skulle behöva titta på. Kommer våra sista tid se annorlunda ut? Eller är det en övervältring av kostnader från kommuner till regionen? Att man är sjuk en kort tid men då är det regionens kostnad. För det här kommer att göra att vi behöver utveckla nya tjänster och nya boendeformer och sådär. Men vi vet inte riktigt, skulle jag säga. Jag vet inte i alla fall, och jag har inte lyckats få reda på det. Olivia, varsågod.
det finns ju jättemycket att göra när det gäller att fortsätta hälsofrämjande och förebyggande insatser. Det är jag helt övertygad om, en av de viktigaste benen att stå på inför framtiden. Och sen är jag också övertygad om att använda bästa tillgängliga kunskap. Ja, vi har mycket. Det är som vanligt i alla verksamheter ett gap mellan vad vi kan och vet och vad som är möjligt att tillämpa i verksamheten. Och det är ju inte för att, det beror ju på att man också kanske saknar förutsättningar, men också på att det är ganska mycket jobb att göra innan den här kunskapen blir en rutin eller ett process eller en ny arbetssätt i den enskilda verksamheten. Jag tänker det vore intressant att höra, för Socialstyrelsen, ni jobbar ju både mot vården och omsorgen. Liksom, håller du med om den här beskrivningen att evidens, liksom, evidens som begrepp och att arbeta på det sättet har en lite annan ställning inom äldreomsorgen än inom vården? Ja, det håller jag med om, men det gör jag absolut. Sen ska man komma ihåg att det vi talar om i äldreomsorg ofta, det handlar ju om både hälso- och sjukvårdsinsatser och omsorgsinsatser. Så att det finns ju närvarande i den dagliga stödet och vården till en enskilda ett evidenstänk. Men det som är då, det är ju samma sak där, att förutsättningarna, alltså man kan veta att det är bra att göra riskanalyser till exempel för att förebygga fallskador eller undernäring. Men att sen då få till en process i verksamheten och hur gör vi här och hur höjer vi kompetensnivån om det här och hur får vi in det i vår dagliga arbete, det är ju ett helt annat jobb än att ha kunskapen om att det är bra med riskförebyggande arbete. Ulrika, du håller ju faktiskt på att skriva en SNS-rapport tillsammans med Paula Blomqvist om just samverkan runt sköra äldre, samverkan mellan regioner och kommuner. Och det är ju någonting som du nämnde när vi talades vid innan om att ökad samverkan är liksom ett sätt att öka effektiviteten i äldreomsorgen. Vill du utveckla lite det? Alltså, dels, vad menar du med samverkan och vad är liksom endgame? Ja. Nej, men samverkan, precis som föregående talare i förra panelen också talade om, är ju väldigt central för att öka effektiviteten. Och där vi har ju väldigt många äldre idag som faller mellan stolarna på olika sätt. Och jag tror att det här problemet är extra stort i Sverige jämfört med många andra länder. Det är liksom ibland vattentäta skott mellan just sjukvården och äldreomsorgen och socialtjänsten. Och här måste man på ett helt annat sätt, tror jag, än man har gjort, se samverkanskompetensen som unik. Det är liksom en kompetens i sig. På något sätt nu har vi någon slags ibland en svartepetterlogik där incitamenten mer handlar om att föra över en äldre person till annan part. Och här finns det ju en hel del saker man kan göra. Dels ändra till exempel ersättningsmodellerna så att de gynnar samverkan. Att det inte är en extra kostnad. Man kan framförallt lyfta in primärvården på ett annat sätt. Ge dem den roll som de så att säga, ska ha i samverkan. På många sätt så rundas ju primärvården fortfarande. Om det handlar om att de inte vill eller inte kan eller inte förstår vad de ska göra. Det låter jag vara osagt. Men det är någonstans som måste primärvården få en tydligare roll. Man måste naturligtvis, som någon tidigare talare sa, också titta över informationssystemen. Det är väldigt svårt idag. Sekretesslagstiftning, överföra information mellan sektorer är knepigt. Och här finns det också, både i Sverige och från andra länder, mycket forskning kring det här. Vad som skapar god samverkan och vad som måste till. Och det man ser som viktiga komponenter är exempelvis då multiprofessionella team, vårdkoordinatorer, men också som Olivia var inne på, tydliga riskbedömningar, framförallt i utskrivningssituationen. Att man helt enkelt gör systematiska riskbedömningar av patienter så att de inte återinskrivs ändå när de har skrivits ut från sjukhus. Så det finns faktiskt mycket här, ganska hoppfullt på ett sätt. Det finns mycket man kan göra bättre än man gör idag. Och också lära, ska jag säga, av andra. Där kan ju också kanske statliga nivån komma in tydligare och samla in information som finns från de projekt och försöksverksamheter som pågår runt om i Sverige. Just det, så kanske en dribbling till Olivia där. Men Malin, du... Tal om min cynism då, så tydligen utvecklas fort, så är det så här, ordet samverka kan ju ge mig lite sådana känslor, att det har vi ju pratat. Jag håller på med Mellom sedan 2006 ungefär, i olika former. Och man har hört om detta, samverkan. Samverkan, det är lösningen på allt, men det händer inte. Och min erfarenhet är ofta att om alla vill någonting men det ändå inte händer, då är det någonting i incitamentstrukturer som inte funkar. Det är likadant som alla kommuner som pratar om trygghetsboenden där alla gamla ska bo. Det blir jättebra. Jag har hört om det också i 15 år. Det händer inte heller. Det finns massvis med förklaringar som jag inte har tid på att gå här, men jag förstår varför det inte blir. Och det här att liksom bara prata ut om vad man önskar men inte förstå varför det inte händer, det kan jag tycka är en liten frustration som börjar växa i mig. Och jag tror, du var ju lite inne på det,
tror till exempel ersättningssystem, incitament, hur de ekonomiska pungarna sitter ihop, höll jag på att säga, mellan region och kommun. Där måste man jobba med någonting. För så länge det bara tjänar på att bolla över till någon annan så kommer liksom inte det bli bättre. Och sen kan man väl säga, tycker vi, som vi försöker ju då som företag är lite lättare att tänka lite nytt kanske då, för man, att man kan hitta tjänster till exempel som ligger mitt emellan region och kommun, där man ser geriatrisk korttid, har vi pratat om, där du kan liksom ha, patienten kan vara kvar men variera mellan om det är sjukhus eller helt omöjligt att prata med regionerna. Nej, korttid, då är det liksom, då drar man ner skydd. Det är kommunerna, vet du, så det är hopplöst att få till det här, för att det inte finns incitament, skulle jag säga. Ulrika, Sorry, jag tänker du också. Jag tänker Ulrika, du har också hört ordet samverkan väldigt mycket, misstänker jag. Alltså, vad säger du om det här med att man måste förstå varför det inte händer för att komma vidare? Nej, men det är alltid nyckeln att förstå var hindren ligger. Sen är det inte alltid så lätt att, så att säga, göra något åt dem. Som forskare är man väldigt fokuserad på hindren. Så att jag delar din syn där, att det måste gå framåt. Jag tänker, när vi frågade publiken så var det ju det här med personalen och kompetensförsörjningen som är liksom den stora utmaningen. Och det, jag menar, det är väl kanske inte önskvärt att alla som går ut skolan börjar jobba inom äldreomsorgen. Det ska liksom byggas batterifabriker och allt annat som liksom behöver hända i en ekonomi. Så det är ju uppenbart att det är en stor, liksom, en stor utmaning. Samtidigt så pratas det ju vid sidan av det här också om en ambitionshöjning inom äldreomsorgen. Alltså, kompetensnivåerna ska öka, vi ska öka närvaron av medicinska kompetensen, ökad personaltäthet. Under förmiddagen pratar vi om hur liksom, äldreomsorgen ska kunna bli mer personcentrerad. Hur ska vi få det här att gå ihop? Alltså, ingen vill vi kanske gå ut och säga att vi ska ha en ambitionssänkning, utan vi behöver så att säga både och. Men liksom... Hur man skapar en tulipanaros, det är det där. Ja, lite så. Ja, den är svår att impa. Men äldreomsorgen är ju ingen statisk verksamhet. Det är ju en kunskapsverksamhet under ständig utveckling. Och ibland låter det som att det ska vara likadant. För det första så tänker jag att det handlar ju mycket om hur man jobbar. Det nämndes ju av tidigare panel och vilken kompetens man har. Och det, idag kan vi inte säga att det beror på liten personal. Att på ena stället gör man riskbedömningar för 100% av personerna på särskilt boende. Och i andra boendet så gör man det på 0%. För så stora kan skillnaderna vara. Nej. Det beror ju på andra saker än att det är för få på det ena stället och lagom på det andra. Så jag tror att allt det som pågår nu av investeringar i att höja kompetensen. Kompetenslyftet nämndes här tidigare, jätteviktig satsning. Är oerhört viktigt att fortsätta med det, och även skyddad yrkestitel som innebär en likvärdig högre utbildning för alla undersköterskor. Sen har vi talat om välfärdstekniken. Ja, den är ju en nyckel. Nu har vi inte gått in på vad behövs för att vi ska få en mer bred tillämpning. Vi vet att välfärdstekniken har betytt jättemycket för att öka tryggheten. En viktig kvalitetsaspekt i äldreomsorgen. Men när vi mäter om det betyder någonting för att öka delaktigheten eller vardagsfunktionaliteten, då är det låga värden. Alltså har vi en stor potential att låta välfärdsteknik spela en större roll för vardagsfunktionalitet och delaktighet. Alltså möjlighet att styra och påverka sin egen vardag. Och sen har vi ju sidan av det, investeringar i hälsofrämjande förebyggande, och där har Sverige gjort så mycket. Vi ligger ju bäst till av EU-länderna här i att få friska år efter att vi fyllt 65. Ingenting i forskningen visar att vi har nått vägs ände så att vi är framme, utan vi kan fortsätta att investera i det här, och det betyder att då kan man fördröja behoven längre. Och sen kan vi också fortsätta med den omprioritering som vi ser här, givet att vi får tillräckligt mycket, som du säger, kanske nya tjänster som stödjer att vi kan. Sverige ligger ju på, av nordiska länder, de länder som har flest hemtjänsttimmar per person. Och det är ju ett tecken då på att personer har större behov i Sverige när man får äldreomsorg än i till exempel Danmark, som har färre hemtjänsttimmar per person. Så att här kan vi också se om vi kan styra en omprioritering genom en innovation av hur vi kan ge stöd på annat sätt. Och också såklart stöd till närstående är ju oerhört viktigt, för här sker ju den största omsorgsinsatsen. Jag tänker, Malin, ville du lägga till? Jag tänker, det är väl också det här med att göra både och. För det är som om man pratar om samma äldreomsorg. Jag tänker, egentligen vet vi att det är en enorm stor schattering.
Alltså jag tänker så här, att höja golvet, det har väl alla visat, det måste vi göra. Det finns för många enheter som är för dåliga. Men det finns också en väldigt stor del av äldreomsorgen som är väldigt bra. Och där kanske vi inte ska höja ambitionerna. Det är lite som Stefan Svanströms råd. Om du har en väldigt hög personaltäthet eller andra kvalitetshöjande åtgärder, om du nu upplever personaltäthet som det, så kommer det bara vara färre som får ta del av äldreomsorgen. Det är liksom en svår, det är kommunicerande kärl. Men utan det måste vara fokus på den lägsta nivån. Där tror jag det finns jättemycket att göra. Men att titta på vad brukarundersökningen man pratade om på förmiddagen. Det finns ju de som har nöjdhet på 20%. Och sen har du ett helt gäng som har 100%. Det är en enorm skillnad. Och de kostar inte olika mycket med stor sannolikhet. Det kommer inte se några stamband. Utan det handlar om arbetssätt och kultur och annat. Och där måste man ju kunna jobba. När Göran Johansson var här på SNS och berättade om sitt slutbetänkande som han lämnade som nationell samordnare för kompetensförsörjningen i äldreomsorgen, så när han pratade om just det här med att liksom höja golvet, så var en reflektion han hade gjort att så här, de kommuner som är mest intresserade och mest på liksom att lära sig mer och helt enkelt bli bättre är de som redan är bra. Och han liksom hade gjort samma observation inom industrin, att de som redan är bäst är de som vill bli bättre. Hur kan man vända på den kuttingen och komma åt de som har störst utmaningar, man då inte får säga, de som är sämst? Ja, nu sitter jag gärna på dig. Ja. Hur ska ni lösa det, Olivia? Det är en verksamhet som bedrivs i kommunerna, så det är klart det är väldigt viktigt vad politiskt förtroendevalda i kommunen ger för uppdrag och mandat och inriktning för verksamheten. Så att det är ju inte, allting ramlar ju inte ner på den enskilde sjukvårdsbiträdet eller undersköterskan, utan där tror jag att man behöver också en tydlig politisk ledning i de här frågorna. Vad är det vi vill åstadkomma och vad är vår inriktning? Det gäller ju också på nationell nivå, en tydlig, och det har ju efterlyts här. Kan man få mer av politisk diskussion? Det är många insatser, men också mer av politisk diskussion om vart vi ska, vad är en god kvalitetsutveckling. Och det var ju en av regeringens ambitioner också med att tillsätta en utredning om lagstiftning, att få en inriktning på kvalitetsarbetet i svensk äldreomsorg som ligger över tid. Ja, Ulrika. Nej, men jag tror på vikten att stärka ledarskapet helt enkelt. Det politiska ledarskapet måste in när det gäller just att höja minimikvaliteten. Och där, än en gång, att så att säga, öka transparens, en ökad diskussion kring hur man presterar, vad man gör, vad man inte gör. Att det skapas lärandekulturer. Alla vill bli bättre, även de sämsta kommunerna. Det är liksom, ingen vill vara dålig. Och det ser vi väldigt tydligt från forskningen, att det här är det starka incitamentet att titta på hur andra presterar. Jag skulle vilja släppa in publiken om det finns frågor eller kommentarer eller om någon vill. Och sen ska jag säga, gudslov är det så att man är bra på någonting och dålig på en annat. Nu såg jag en kommun, jag ska inte säga vilken, som ligger bäst till i landet nästan på att förebygga fallskador, men uselt på brukarundersökningen. Mm. Så att man kan ofta, och då kan det smitta av sig inom ett absolut område. Jobba likadant på nästa område till exempel. Intressant nisch att hitta. Ja. Vad skulle jag säga då? Jo, men angående det här med välfärdsteknik, det är ju någonting som ni har uppdrag på Socialstyrelsen att följa liksom utrullningen över eller för. Har ni gjort några observationer där ni ser liksom strukturella hinder för breddinförande, och också om det där finns någon liksom lågt hängande frukt för något man skulle kunna göra snabbt, eller är det ett långt och enträget arbete vi har framför oss? Nej, men det finns ju lågt hängande frukter här. Vi har gjort en kartläggning av strukturella hinder och tittar på att det är inte många olika, men för att nämna några så handlar det ju om såklart resurssättning. Det handlar också om en osäkerhet juridiskt, tekniskt, vad som gäller, och där kan man ju ge mer stöd. Och sen är det också det här att det bedrivs liksom projektvis, alltså uppskalningen är svår, därför att man har inte integrerat det här. Det ligger utanpå verksamheten. Och ofta handlar ju att införa en digital lösning innebär att du måste också förändra organisation och ibland kultur och sätt att arbeta. Och då är det svårt att skala upp om man inte har fått in det i verksamheten. Och sen så ser vi ju också ett antal andra hinder. Alltså är det någon lågt hängande frukt? Ja. Kompetens, samverkan, styrning, planering har vi listat. Involvering, just det kanske är en lågt hängande frukt. Att man inte involverar medarbetare, chefer och
och personer som får stöd och insatser i tillräcklig utsträckning. Och då är det inte alltid rätt digital lösning man inför. Den kan ibland innebära ett merarbete. Just det, man löser fel problem. Och eller det kanske är... Det är ju någonting som man med lätthet kanske kan göra i tidigare skede när man ska digitalisera delar av verksamheten. Ja, Ulrika? Nej, men en ytterligare sak som jag skulle nämna när det gäller just digitala tjänster och verktyg handlar också om upphandlingen. Att vissa kommuner är för små för att kunna klara av och göra de upphandlingar som behövs. Och här ska man verkligen kunna tänka sig att man hjälper till och gör gemensamma upphandlingar och får statligt stöd eller stöd från SKR med att just klara av det här. Får jag bara säga en sak om det där? Jag tycker också att välfärdsteknik används också som ett väldigt brett och liksom yvigt intryck. Det är allt från en konstgjord katt som kan lugna en person som är uppstressad till sensorer som känner av om någon går ut i korridoren. Det är liksom, och lite grann, nu tycker jag det börjar lossna med de här siffrorna från RKA kan man säga, och glappet som SKR har blivit tydligare med det, att man också kan prata om att digitalisering faktiskt kan göra en mer kostnadseffektiv äldreomsorg. Det har faktiskt varit tabu ganska länge. Att det har varit mer om att det är grädde på moset teknik. Och där finns det mycket att göra. Det är trevligt och sådär. Men i den här utmaningen vi ska lösa tillsammans, där måste man också prata om att det handlar om att kunna bedriva det effektivare. Och där tycker vi till exempel att IVO har inte alltid hängt med heller. De säger att ni får ha sensorer, men ni ska ha lika mycket personal i alla fall. Och så säger då är det en extra kostnad för tekniken. Så det är ju lite sådana glapp. Men där tycker jag ändå att det börjar vakna, tycker jag. Jag tycker Greger och SKR som liksom missionerar kring, hallå, vi har en liten utmaning. Det är väldigt bra. Till slut så. Ja, Ulrika. Nej, men just det, jag tyckte det var intressant det som nämndes tidigare i förmiddags om det här med att det finns en viss ängslighet ibland att införa den här tekniken. När vi vet att äldre själva, de vill ha kameror kombinerade med fallarm. De är inte rädda för den tekniken. Och där har det funnits så att säga, ett visst motstånd i personalen men också från ledningshåll. Jag hoppas att det håller på att förändras. Ja, på nattkameror tror jag nästan att det är så. Och det är ju det som är mest infört och betyder väldigt mycket både för trygghet och effektivitet. Jag tänker i det här så är det liksom Socialstyrelsen har uppdrag, IVO har uppdrag. När vi pratar om äldreomsorg, det finns ett gränssnitt mellan regioner och kommuner som antagligen kommer skapa problem var man än lägger det gränssnittet. Är ett problem att det är liksom... Det är så många aktörer här. Alltså man pratar om att ta ansvar för en kvalitetshöjning, öka kompetensen, lära av varandra. Det är liksom, ja men för att återknyta till förmiddagen när vi pratar om det här med en symfoniorkester. Det är liksom mycket som ska lira med varandra och peka åt samma håll. Vad säger du om det? Nej, men alltså, vilket samhällsområde är inte en symfoniorkester? Jag vet inte om man kan peka på något. Det här ser ut som alla andra områden. Det är många aktörer. Det är, Ulrika sa det, en egen kompetens och förmåga och erfarenhet att kunna samarbeta på ett bra sätt. Och den måste man prioritera. För att det blir inte effektivt om vi arbetar var och en för sig. Och ja, det är klart att det alltid kommer vara gränssnitt som man vill justera. Men i det stora hela får man nog vända sig vid att så här ser nya samhällsområden ut. Du verkar i en väldigt komplex, ett komplext område. Och mellan olika lagstiftningar. Både när du ger enskilda stöd och insatser. Men också som myndighet eller lärosäte. Så att det... Apropå samverka snabbt. Tyvärr, det är en nödvändighet nu att göra det här. Och det behövs ju från ledningsnivå. Alltså det behövs strukturer, det behövs styrning. Men det är också kultur och relationer. Så att det här måste man involvera sig på alla nivåer. Yes, vi har en fråga från publiken. Eller ska jag prata högt? Nej, det kanske hör. Petter Jurell heter jag. Jag kommer från ett fastighetsbolag. Vi heter Rikshem. Vi har 30 000 bostäder. Vi har både liksom hyresrätter, seniorboende, trygghetsboende. Olika typer av vårdboende kan man säga, LSS också. Och först ska man säga så här att man får ju 139 miljarder för staten i kostnad i också 139 miljarder för en möjlighet för den som på något vis vill hjälpa till och kombinera både affärsmässighet och samhällsnytta. Så att jag tror att det finns väldigt mycket att lyssna på från oss som försöker hjälpa till. Och om jag tar in en annan aspekt då, så tänker jag så här, okej. Okay, vi kan fastigheten hjälpa till att utveckla vården. För man tänker upplevelsen för de boende, arbetsmiljön för de som är där. Vi ser ju väldigt mycket från industrin har ju förändrats och förenklats och effektiviserat det arbete som
sker där idag. I en Tesla-fabrik idag så vet ni att det finns inte en enda person som jobbar där. Så att jag menar, någonstans, jag säger inte att det går dit, men någonstans finns det ju säkert där vi kan hjälpa till mer än idag. Problemet är att om vi ska påverka om 10 år så är ju det vi bygger idag det vi kommer vårda i om 10 år. Så vi behöver ju bli bättre idag. Och vi försöker ju göra vad vi kan, för vi tror att väldigt många kommer bo kvar längre helt enkelt bara för att 1, de vill. 2, för att de måste. Och vad vi gör nu, vi försöker i alla fall skapa grunden för kanske någon form av ökad digitaliserat stöd. För vi skickar in fiber som är öppet för alla. Det vill säga det är fiber i lägenheten även fast man inte betalar för det. Men också 100% säker, i alla fall vad vi tycker är 100% säker. För det tror vi kan vara en nyckel. Men det är inte så att vi uppvaktas hårt eller från staten att liksom säga okej, hur möjliggör vi på något sätt privata aktörer eller andra tjänster att komma in som kan underlätta att bo kvar längre hemma. Ja, men där ser vi ju en brist i samverkanslänken då, för det, vi behöver ju arbeta tillsammans där. Och allt ifrån att ha en gemensam bild tror jag, behov och omvärldsanalys och investeringar som du säger framöver. Men uppvaktas ni från kommunalt håll? Nu får du vänta på mikrofonen här, vi spelar in så det ska höra. Nej, men jag tror att vi har jättebra dialoger lokalt och det har andra fastighetsbolag också. Och man försöker liksom hitta, men det är inte så här att ingen kan ju säga, inte ens vi kan säga hur ett optimalt vårdboende om man säger så skulle se ut idag. Inte heller vilka åtgärder som är mest kostnadseffektiva att göra i befintliga beståndet. För det är ju det, alltså 99% av det bestånd vi har är ju det vi har. Vi tillför kanske 1% per år. Yes, Malin. Alltså vi bygger ju nya äldreboenden, många av oss som jobbar med privat äldreomsorg. Och jag kan ju fascineras över, vi skriver 15-åriga hyresavtal ungefär och det är jobbigt nog. Kommunerna skriver ofta 25-åriga hyresavtal, det vill säga man låser sig i en fastighet med en viss logistik som ska vara i 15 år. När jag säger som jag sa innan, vi kanske jobbar lite mer mot palliativ vård om några år, alltså nya tjänster som ska in och så låser vi i fasta strukturer. Sen utan att vilja trampa någon på tårna så kan man väl säga att offentlig sektor är ju väldigt bra på att liksom rulla stora maskinerier. Men innovation och nya idéer och nya sätt att få saker till stånd, det kanske inte är där man är mest på. Och där tror jag liksom på att försöka släppa in olika nya tankar och idéer. Och där är det lite, det är ungefär som de här tjänsterna, det är dusch eller det är tvätt eller vad det är. Det har sett likadant ut i, jag vet inte, sen hemsamaritens tid. Och nu ser liksom behoven lite annorlunda ut, men det är väldigt svårt att röra det här maskineriet. Och där kanske det är bra att ha olika aktörer som kan vara med och utveckla. Tack. Finns det någon till fråga eller kommentar från publiken? Ja, varsågod. Ja, du har ju. Kan ni sätta på Marias mick? Hon är ju redan påmickad. Jag tänkte bara på det temat. Alltså förbättringsarbete måste vi bli mycket, mycket bättre på. Det är ju ett av de där tröga hjulen för att vi saknar sån kompetens i rätt stor utsträckning. Och din fråga om vad ledare behöver och chefer behöver, ja men absolut, massa kunskap om förbättringsarbete, om förändringsledning och så vidare. Det är inte bara det politiska ledarskapet som är viktigt. Det är också tjänstepersonsledarskapet som vi måste satsa på ett helt annat sätt. För att få den farten och för att våga pröva de här grejerna också. Mm. Och då kan det ju vara, som Ulrika säger, också bra med ökad koppling till forskning. För där kommer ju innovation och liksom utveckling igång. Jag skulle bara säga att regeringen beslutade också inrätta ett centrum för äldreomsorg på Socialstyrelsen just för det här förbättringsarbetet och understödja det här dagliga verksamhetsutvecklingsarbetet för att det är identifierat på nationell nivå i alla fall som att där behövs det mer stöd som du säger Maria. Jag tycker det är en jätteintressant fråga du nämner här kring det här med förändringsarbete och förbättringsarbete. Och idag så utbildar vi till exempel våra läkare, jag har precis den kursen just nu, i förändringsarbete och förbättringsarbete på utbildningen. Och det här skulle jag också vilja se på andra utbildningar så att man redan tidigt kommer i kontakt med de här begreppen. Vi har så mycket kunskap inom forskning kring implementeringsvetenskap och hur man gör och hur man kan göra. Och den måste liksom ut redan under utbildningen skulle jag säga. Yes, det har varit... Ja, okej, vi tar den sista frågan. Mm. Tack. Alex Mabäcker, Odalen fastighet. Lite på temat som Rikshem där borta. Våra reflektioner har ju varit just att vi har hållit på med det här i 12 år. Försöker driva det här för en likvärdighet och att alla ska få ett värdigt hem. Någonstans och inte institution utan hem där vi också gör vad vi kan för att bidra till arbetsmiljön.
Vad vi ser ett stort problem idag, det är ju just IVO som Malin tog upp, som ligger som en ibland våt filt över de privata och naggar dem i kanten, medan vi ser att det finns otroligt många kommunala boenden idag som både är ineffektiva och dålig hemkvalitet. Och då har vi sagt från vårt perspektiv att skulle det bli en ändring på det, att inte kommunen själva såg över sin egen tillsyn, så skulle också många boende, nu behöver vi boendeplatserna, så det här kommer inte kunna gå att lägga ner. Men vi måste ju gå mot att skapa bättre arbetsmiljöer, effektivare boenden. Idag ser vi ju kommuner som har boenden på 20 platser. Idag bygger vi ju inte mindre än 60 efter att vi fick beslutet om att vi fick göra 10 per avdelning för privata. Så det är också en fråga som vi känner behöver komma mer upp till ytan, där vi kan diskutera de här grejerna ihop med kommunen, där ekonomin blir styrande. Är någon som vill kommentera det? Jag bara helt delar uppfattningen. Men där tror jag det kan vara också så att kommuner har inte alltid jättekoll på enhetsnivå vad saker och ting kostar. För de här boendena som är 20, ni förstår, nattbemanna ett sånt boende, vad det blir per person som bor där. Det blir väldigt kostsamt. Men jag tror inte man riktigt är medveten om det, så jag tror inte det är något liksom att man tänker, man vet inte riktigt. Det försöker vi ju berätta. Vi kan ju räkna på kronan vad det kommer kosta. Men nu kanske det har nått en bredare krets i alla fall. Tyvärr, tiden rinner ifrån oss. Jag skulle vilja tacka er så jättemycket och tacka även resten av talarna som har varit med idag. Och tack inte minst ni som har pallat att vara med under så lång tid. Så innan jag släpper iväg er skulle jag vilja informera om två seminarier som vi har i närtid. Den 26 september kommer en ny SNS-rapport som handlar om betydelsen av att gå en fristående gymnasieskola. Den 13 oktober så har vi ett seminarium om avtalsrörelsen 2023 med företrädare för arbetsmarknadens parter. Och ni kan läsa mer och anmäla er på sns.se om de seminarierna. Jag skulle också vilja be er att hjälpa oss i vårt utvecklingsarbete genom att svara på fyra korta utvärderingsfrågor om dagens konferens. Och det gör ni också via Menti. Så jag låter den ligga uppe där, så kan ni svara nu eller på vägen ut. Och då återstår helt enkelt bara att göra det och sen samlas här utanför och fika och fortsätta samtalet. Så tack så jättemycket för idag och varmt välkomna tillbaka till SNS.